Hej! Och senare är det Jon här, tillbaka på YouTube. Nu ställer man en liten video här på YouTube. Och jag ska prata i micken. Så har ni det bra, om ni har det bra, glöm inte att lämna en stor fet like. Och glöm inte heller att lämna en like om ni inte har det bra också. Så att vi får in lite likes här på kanalen. Sen glöm inte att följa kanalen om ni vill det. Men nu går vi rakt in i nyheterna. Så om ni inte har sett det så har Kikrik reagerat på en playlist som jag gjorde, en Try Not To Laugh. Och vår överenskommelse var att han skulle skicka en playlist till mig också, så att jag också kunde ha en playlist att kolla på. Så nu ett år senare här så har jag playlisten. Nu är det dags att kolla på hans Try Not To Laugh. För varje video som han får mig att skratta på, så får han helt enkelt en poäng. Och han kan totalt få 11 poäng. Okej, okay, let's go. Första videon avklarar ganska lätt. Ganska lätt om man säger så. Alltså, ja, okej. Jag skrattar inte åt den videon och det vet ni. Jag skrattar inte. Nu skrev Kekke till mig. Okej, så Kekke skrev nu att jag ska vara redo att få ett meddelande av honom. Jag vet inte riktigt vad det är, men vi får se. After the break, we're going to interview Eric Weihenmayer, who climbed the highest mountain in the world, Mount Everest. But he's gay. I mean, he's gay, excuse me, he's blind. So we'll hear about that coming up. Okay, as we head to the break, a look at the 6 o'clock. Okej, okay, ja. Ja, den där, ja, okej. Okay. Så nästa video, The Test Chamber. My mind telling me no. But my body telling me yes. Alltså nej. Jag går helt ärligt. Nu har Kekke skickat sin snap, nu ska vi se. Hey guys. Ja. Do something, cat. Så jävla tråkigt. Alltså nu skrattar jag, men det var ju för att det var efter videon, okej? Okay? Okej, okay, nästa video. Wondershousen Slaves. Slaves built the pyramids. Slaves built the Parthenon. Slaves built America. Slaves, this is your song. Thank you. Slaves. Så kan jag inte ha med det här. Jag har inget att säga. Jag har inget att säga. Helt ärligt nu, vad fan var det där? Kekke tyckte min playlist var dålig. Det här är dåligt. Are you fuck boys out there? Trying to talk shit against me? Oh, I think you have a gun. Do you? You have a gun, do you? I'll put down my weapon. I'll put down my weapon. I will put down my weapon. I got another fucking sword, you fucking bitch. Ja, okej, okay, okej. Okay. Han har fått 1,5 poäng så länge. Är det här för videon? Videon kommer bli 3 minuter. Om den här videon är 4 minuter och 20 sekunder,